För att Sverige ska fortsätta att utvecklas måste järnvägen rustas, moderniseras och byggas ut. Vi gör det nu och det blir Sveriges nya järnväg. Idag är det trångt i spåren samtidigt som fler vill åka tåg och mer gods behöver transporteras. Nu påbörjar vi utbyggnaden. Ostlänken är en 16 mil lång dubbelspårig järnväg mellan Järna och Linköping. Den nya järnvägen möjliggör för fler tåg, hållbara transporter, smidigare och tryggare resor samt större arbetsmarknadsregioner. Så här kan det se ut på sträckan mellan Sjösa och Skavsta. Välkommen ombord! Sträckan börjar norr om Sjösa där den tar vid efter sträckan Sillekrog-Sjösa. Över Svärtaåns dalgång som är ett Natura 2000-område går järnvägen på en cirka 900 meter lång bro för att minimera påverkan på området. Väg 223 passerar här också under bron. Vid Hagnästa bergtäkt förgrenas stambanan och bibanan. Bibanan fortsätter över E4 och vidare mot Nyköpings tätort. Den fortsatta sträckningen av bibanan ingår i den angränsande sträckan Bibana Nyköping. Stambanan fortsätter genom Bullersta och norr om bebyggelsen i Oxbacken och Hagalund. Järnvägen är placerad med hänsyn till både rekreationsintressena runt Hovrasjön och bebyggelseområdena i söder. Här byggs passager för att människor och djur ska kunna korsa järnvägen. Över Nyköpingsåns dalgång går järnvägen på en hög cirka 1400 meter lång bro som blir en av Ostlänkens längsta. Bron gestaltas med ambition om att bevara landskapsbilden och minimera påverkan på Nyköpingsåns riksintressen och den kulturhistoriska miljön i området. Bron passerar även över väg 53 och väg 627 som ligger i kanterna av dalgången. Vid Skavsta flygplats tillkommer bibanans två spår från Nyköpings tätort. Bibanans spår går parallellt in till stambanans spår en sträcka innan de längre fram ansluter till stambanan. Vid flygplatsen planeras ett framtida resecentrum nära terminalbyggnaden för smidiga byten mellan tåg, buss och flyg. Plattformen nås via en gångbro som spänner över järnvägen och på respektive sida av spåren byggs entréhus. I närheten går väg 629 som läggs om i en ny sträckning på vägbro för att nå flygplatsen. Längre västerut går järnvägen på bro över väg 52 och den befintliga järnvägen TGOJ-banan. Järnvägen fortsätter sedan över skogsområdet vid Stigtomtamalmen i marknivå och anläggningen är placerad med hänsyn till att undvika påverkan på jordbruksmark. Den sista delen av sträckan går spåren lågt och passerar under väg 608 vid Aspedal innan den angränsande sträckan Skavsta-Stavsjö tar vid.